Där lite drygt 285 system har möjlighet till alla rätt. Och William, framför andra kanske. Ja, men det är ju jättehäftigt. Jag vet inte vad man ska fokusera på mest. Men klart, det William har ju inte sett på så länge. Nej. Så att det är häftigt. Det var Perfect, det jag tänkte. Ja, Perfect Spirit är ju kanonkul varenda gång. Vi har ett riktigt kanonlopp framför oss. Välkomna till det. British Crown, fyraåriga hingstar och valacker försök alltså. Och alldeles strax startar. Vi har Pelle Andersson invändigt med nummer 1 Hazard Book. Han vill ju åt täten med sin häst. Öppnar också bra. Utmanas av nummer 3 Cali Pigeon. Längre ut också nummer 4 Hector Boko. Men spetsriden avgjord till Anderssons fördel med nummer 1 Hazard Boko. Som håller täten. Följt av nummer 3 Cali Pigeon. Som följer det bakom som tvåa. Först fram i andra spår. Nummer 4 Hector Boko. Gillar till nummer 5 On Track Is Black. Som tas upp och backas bland de sista för Hans R. Strömberg. Vart finns då giganterna? Jo, just nu som trea i andra spår, nummer 9 Perfect Spirit. Som fyra i andra spår, där finns nummer 11 William. Rejäl körning också mellan nummer 1 Hazard Book och nummer 4 Hector Book. Och det är Dennis Spangenberg vill åt ledningen. Lennarsson släpper motvilligt med nummer 1 Hazard Book. Första 500 meters passeringen på kilometertiden 1.09. Och då förstår ni att det har gått undan och att det har kostat mycket för de här hästarna. Samtidigt som vi ser att Lucifer Lane, nummer 6, just nu är nere på innerspår. Då är frågan om Johan Nilsson tänker sig den positionen. Här har han blickar över högeraxeln och noterat nummer 9 Perfect Spirit och 11 William är på gång. Då har vi också ledarskifte igen då när Hazard Boko är på väg att ta över täten igen. Först fram i andra spår, nummer 6 Lucifer Lane, 4 Hector Boko i rygg på ledaren. 1000 meters passeringen på 1.11 blankt. 11 blankt med ett Hazard Boko i täten. Då har det kostat ordentligt för den hästen. Medan 9 Perfect Spirit har glidit fram som tvåa i andra spår. Följs i sin tur utav nummer 11 William. Där finns de. Hamiltonian och Kungapokalsvinnaren och kriterievinnaren som tvåa och trea i andra spår. Det är när vi ska ut på den bortre långsidan. Vi har där fram i täten ett Hazard Boko med 6 Lucifer Lane på utsidan. 9 Perfect Spirit som tvåa i andra spår för Kihlström. Har fortfarande någon längd fram till Lucifer Lane. 11 William väntade bakom för Jorma Kontio än så länge i alla fall. Här i sin comeback efter segern i Svensk Travkriterium. På väg in i den sista svängen strax. Med nummer 1 Hazard Boko i täten. 6 Lucifer Lane på utsidan. 9 Perfect Spirit följer som tredje. Problem för 4 Hector Boko. 11 William med som fjärde. Det Jorma Kontio gör vad han kan för att få upp 11 William på bettet. Och att leverera en avslutning här när 300 meter är kvar. Fortfarande med Hazard Boko i täten. 6 Lucifer Lane på utsidan. 11 William. Hur är status där? Sekt just nu. 9 Perfect Spirit istället på gång i tredje. Fortfarande Hazard Boko det framme som leder. Så kommer då mittbanan nummer 9 Perfect Spirit. Vilken lopp han har gjort det framme Hazard Boko. Här kommer 9 Perfect Spirit upp på utsidan och kopplar greppet. Det blir seger för Kihlström, för Daniel Redén och för nummer 9 Perfect Spirit. Vilken härlig avslutning av den hästen. Man vann till oddset 2,99 för en mycket tapper 1 Hazard Boko och årsdebuterande William då med till tredje priset. 11,3 segertiden, värdet inför avslutningen dryga 39 000 kronor. Och så här ser systemnedräknaren ut också. Hur många har chans till full pott? De är knappa.